webbservrar har nog kommit att bli ett av de absolut vanligaste serverprogramvarorna som vi vill använda på en server, speciellt kanske en Linux-server. Jag tänkte att dagen har kommit till att vi ska kika lite noggrannare på webbservrar att användas i olika Linux-system, framförallt kanske i Debian. Häng med! Så, vad är då en webbserver för någonting om vi börjar där? En webbserver är en liten bit programvara som ser till att hantera webbsidor helt enkelt. En webbserver behöver inte vara någon stor och krånglig grej faktiskt. En webbserver är en liten programvara som lyssnar efter trafik på port nummer 80, senare 443 också, men det kommer vi till då. Om någon vill prata med mig som webbserver, så jag ligger och lyssnar på port nummer 80 efter att någon vill prata med mig. Och när det händer att någon vill prata med mig, då hanterar jag det där. Den som då vill prata med mig berättar vilken fil som man vill titta på. Låt oss säga index.html. Någon har surfat till index.html-sidan. Då tar jag som webbserver och rotar upp den filen på datorn och startar igång en filöverföring till besökarens webbläsare som tittar på index.html-filen och ser att det verkar finnas en stilmall i den där filen. Ja, då skickas en ny förfrågan till mig som webbserver. Kan jag få den där filen style.css också? Jajamän, jag skickar tillbaka den filen. Här finns en logotyp också, ser man senare i filen. Så jag öppnar den filen och skickar tillbaka. Och på det sättet så håller vi på fram och tillbaka tills alla requests i filen är serverade. Och då känner jag mig nöjd med dagens uppgift och stänger ner kopplingen till klienten. Det här tar, när vi tittar på det, kanske en halv sekund. Och på den tiden så har då servern, alltså programvaran webbservern, öppnat och skickat tillbaka massvis med olika filer. Det är helt enkelt det som en webbserver gör. Webbläsaren är klienten och webbservern är serverprogramvaran. Det finns massvis med olika webbservrar. Vi ska kika lite närmare på kanske specifikt en av dem, närmare bestämt Apache HTTP server som är det korrekta namnet. Man brukar säga att man kör Apache, men Apache är ett projekt som gör massvis med olika saker. Bland alla saker de gör så gör de även en HTTP-server. Så ska vi vara lite mer korrekta, och det ska vi, då säger vi Apache HTTP-server, för det är den vi syftar på. Det finns en del andra webbserverprogramvaror som är ganska vanliga också, eller väldans vanliga. Exempelvis har vi programvaran Nginx, eller Nginx, som är en modern, väldigt välfungerande och väldigt snabb webbserver. Det är det som är det stora säljordet, höll jag på att säga, för en open source programvara. Nginx är en mycket, mycket snabb webbserver. Webbservrar med väldigt mycket trafik till sig. väldigt mycket trafik, väldigt många besökare. Det är ett bra tillfälle att använda Nginx. Det är en väldigt prestanda, hungrig webbserver. Vidare så har vi då Lite HTTPD som är en ytterligare en jättestor spelare på banan, för att inte nämna Microsoft Internet Information Services eller server, som är Microsofts webbserver på Microsoft IIS, så kan du köra Microsoft-specifika saker som .NET-programvaror exempelvis. Tänk så att ta och kika på lite grann hur topplistan ser ut just nu. För första gången på länge så har vi en ny herre på teppan. Nginx tar hem webbservermarknaden med 36% av alla webbservrar. God tvåa på den här listan kommer Apache. Som nummer tre landar Microsoft Internet Information Services. Så där har vi en liten topplista över vilka webbservrar som finns nu på topp tre i alla fall.
Apache har alltid varit den klart ledande webbservern under många år. På senare år så har Nginx tagit in mark och nu till och med gått förbi enligt den här undersökningen. När vi pratar om webbservrar så tänker man kanske först och främst på att det finns tre stycken. Det finns Apache, det finns Nginx och det finns Microsofts. Det finns många, många, många fler. Jag gjorde en liten listning på vilka de officiella webbservrarna i Debian som stöds för tillfället. Så alla de här är olika webbservrar och alla de här webbservrarna finns det officiellt stöd för i Linux. Så som ni ser så finns det avsevärt fler än de här tre bara. Men Nginx, Apache och Microsoft IIS är de klart vanligaste webbservrarna. De har klart mest av marknadsandelar så att säga. Vill bara nämna att det finns väldigt många webbservrar som inte är utav de här tre stora så att säga. Det finns många webbservrar och några utav dem kommer vi att ha stött på tidigare och i kursen kommer vi specifikt att titta på en, nämligen webbservern Apache. Apache eller Apache HTTP server som den egentligen heter är en helt fri webbserver. Bakom den här webbservern finns en organisation som heter Apache Software Foundation. De gör många olika programvaror, bland annat just webbservern Apache. Det är nog den som har gjort dem absolut mest kända skulle jag tro också. Namnet Apache kommer faktiskt från uttrycket Apache server. Alltså tre ord där. Apache server. En server som man patchar på helt enkelt. När de började utveckla Apache på allvar så då hette programvaran NCSA webbserver om jag inte minns helt fel. Och den här NCSA webbservern den patchade man mer och mer. Man patchade den så, och alltså la till och ändrade i programvaran på den. Man patchade så himla mycket att den helt enkelt valde att kallas för Apache server. Eller med den här stavningen som vi nu ser. Senare så valde man också för övrigt, kan vi bara nämna när vi ändå är inne på Apache server, att man valde att hedra indianerna helt enkelt med det här namnet. Och man ändrade logotypen till att bli en indianfjäder också. Så det finns en koppling mellan indianer och webbservrar här, även om det kanske kan verka osannolikt. Apache-webbservern har varit med ett ganska bra tag. Man brukar säga sedan 1995 ungefär. Det var då den introducerades. I domännamn räknat så används faktiskt Apache i ungefär 60% av alla webbservrar på jorden. Men som vi kom fram till tidigare så kan man då räkna marknadsandelar för i brist på ett bättre ord. Man kan räkna marknadsandelar på lite olika sätt och det är svårt att säga vilken webbserver som är den vanligaste helt enkelt. Men på ett ungefär så många stycken webbservrar har namnet Apache idag. Så lite grann hur funkar Apache då? Apache är en modulär server. Vad betyder det då? Jo, Visual Studio Code exempelvis har ett visst basutbud. Om vi vill ha specifika saker så lägger vi till extra saker. Jag vill ha en code formatter så jag lägger till det. Jag vill ha syntax highlighting för Python så jag lägger till det. Ungefär på samma sätt funkar även webbservern Apache.
Apache stödjer moduler. Den stödjer en jättestor mängd av moduler. På liknande sätt så är Apache en ganska basic server när vi installerar den. Den kan serva webbsidor och bilder, men inte så hemskt mycket mer. Om vi vill ha stöd för något annat så får vi helt enkelt lägga till det stödet. Om jag vill exempelvis kunna skriva POP-drivna webbsidor med hjälp av Apache så lägger jag till stödet för POP till min webbserver. Jag lägger till modulen som hanterar just POP. Det finns, som vi sa, massvis med olika moduler att lägga till Apache. Apache är en modulär webbserver. Den är väldigt duktig på att hantera just moduler. Prestandamässigt så innehåller Apache även på den punkten skulle vi vilja nästan kunna kalla den för modulär. Apache rakt upp och ner innehåller en helt okej prestanda. Den är fin. Den går att göra avsevärt bättre, men som standard det har en fin prestanda. Den kan servera mycket webbsidor på liten hårdvara före den går i taket. Det finns en del saker vi kan göra för att snabba upp det hela. Det finns exempelvis en, om vi ska kalla det en modul till Apache eller en version av Apache, snarare en modul till Apache som heter NPM-modulen. NPM-modulen ser till att hantera förfrågningar som kommer till Apache på ett mycket effektivare sätt. Du kan snabba upp det hela en hel del genom att använda den här NPM-modulen. Det finns en annan modul som heter Prefork som ser till att starta igång nya processer och på det sättet hantera förfrågningar på ett betydligt effektivare sätt också. Det finns många saker som gör Apache väldigt bra och en av de sakerna som gör Apache till en väldigt bra webbsida är storleken på Apache. Apache-projektet är enormt och internet är fullt av människor som är ohyggligt duktiga på webbservern Apache. Det är väldigt snabbt att få hjälp och den hjälpen du får är oftast väldigt, väldigt bra. Versionen av Apache som används just nu är 2.4-versionen. Den har varit med i ganska många år och förhoppningsvis så kommer det en uppdaterad version till den där vad det lider som kanske har stöd för lite modernare exempelvis filöverföringsprotokoll, vad vet jag. I Apache så använder vi i en mycket hög utsträckning olika konfigurationsfiler för att hantera olika saker. En sak som Apache har stöd för är så kallade virtuella webbrötter. När jag installerar Apache så får jag en plats på hårddisken där min webbrot är, alltså platsen där jag lägger alla filer som ska hanteras av webbservern. Jag kan väldigt enkelt skapa mig 3, 4, 17 stycken sådana här olika mappar och beroende på vilken adress man surfade till så kommer man till olika mappar helt enkelt. Låt oss säga att jag exempelvis surfade till hem.blaha.blaha, ja, då kommer jag till hemwebbservern så att säga. Om jag vill surfa till en helt annan adress, blaha.nu till exempel, då kan jag på samma webbserver ha en litet matchning som säger att jaha, du har surfat till blaha.nu, då är det här din webbrot, då är det här din huvudkomponent för att servera webbsidor ifrån. På samma sätt som vi tog nu två stycken olika virtuella webbrötter, jag kan ha hur många som helst. Beroende på vilken adress man surfar till så kan jag då låta olika
webbrötter existera i samma installation av Apache. Så jag installerar Apache en gång och jag kan ha 45 stycken olika webbrötter på den här om jag vill. Jag kan ha 45 olika URL:er till den här enstaka Apache-webbservern. Och allt det här är möjligt på grund av just virtuella webbrötter. Det finns många konfigurationsfiler i Apache. Alla konfigurationsfiler hittar vi under etc/apache 2. Där ligger de allihopa. Vi kommer att kika på det sen naturligtvis. Det finns ett extra program som man kan installera. Jag vill minnas att det heter Apache Utils. Då får man med bland annat programvaran som heter A2. A2, det finns flera stycken olika programvaror. Jag kan till exempel säga A2 Query. A2 Query kommer att fråga webbservern jag kör massa olika frågor. Och jag kan då få utlistad vilka webbrötter som finns, vilka moduler som är inlänkade i den här. Vilken jag kan skriva A2 enable this och enable that för att enabla och disabla sajter exempelvis. Låt oss säga att jag har en Apache-webbserver med 45 stycken sajter. Jag kan stänga av en av de här sajterna eller starta igång en tredje. Jag använder A2 enable och disable site för att göra det där. Om jag vill ha stöd för POP så kan jag säga A2 enable POP exempelvis. Om jag vill ta bort stödet för SSL så skriver jag A2 dis mod SSL exempelvis. Så med hjälp av de här A2-kommandorna så kan jag då, jag kan göra samma saker naturligtvis i konfigurationsfiler, men A2-kommandorna hjälper mig en hel del att få lite fart i processen också. Att installera Apache är fruktansvärt enkelt. Det jag gör är helt enkelt att jag säger apt. Vi gick igenom apt förut. Apt använder jag för att installera programvaror som finns i officiella Debian repositories. Jag säger apt install Apache. Och på det sättet så har vi installerat oss en webbserver av märket Apache. Så jag tänkte att det kan väl vara på sin plats att testa och installera Apache. Kanske ska vi till och med ta och kika lite grann på A2 Query-kommandorna och liknande för att se vad de kan hjälpa till med. Så häng med så tar vi och leker Apache-leken.